Här står vi vid en av Upplands många tusentals runstenar från slutet av vikingatiden, och den är kristen men full av djurornamentik som också är vikingatida. Och den här är rest i en by sydväst om Uppsala. Just det, som heter Enberga och som ligger i Fröslunda utanför Örnsundsbro. Och det är ju också en av Upplands kanske skickligaste runristare, runristaren Balle, som har gjort den här stenen. Även om han då inte har satt ut sitt namn, så ser vi på stilen, på runorna, hur det är stavat, att det är just han som har gjort den. Mm. Men innan vi fortsätter i vikingatiden, kanske vi ska säga någonting om det här med runorna och skriftspråket. När det alltså uppstår i vilken del av världen? Precis, och det här är ju lite omtvistat när det sker och vem som egentligen ligger bakom det. Men så mycket vet vi att det sker ju någon gång efter Kristi födelse på 100-talet eller 200-talet. Och att mönstret är något medelhavsalfabet. Mm, och som mest sannolikt latinet då. Ja. Och vi gissar, eller hur, både arkeologer och runologer, att det är soldater som har varit i romersk krigstjänst som tar med sig det här hem. Och de äldsta runinskrifterna, de räknar man med finns i Sydskandinavien, eller hur? Ja, precis. Den äldsta fynden vi har är ju i Danmark. Vi har ju den här kända Vimosekammen som det står Harja på, som förmodligen är ett namn. Så att det verkar ju troligt att det är personer som kommit från nuvarande Danmark som har varit nere, och att någon bland dem kommer på det här runalfabetet. Och då är ju ändå runorna, det är ingenting som gemene man använder, utan det är för en snävare krets av brukare, eller hur? Det är inget vardagsskrift. Nej, det ser inte ut som det. Alltså, av det vi har kvar, det är också det vad vi har hittat, men så ser det ut som att det var en begränsad grupp och att det kanske var inom dåtidens överklass, de som har varit nere och i krigstjänst på kontinenten. Det kan ju också vara vissa religiösa funktionärer som använder runorna. Men där återstår mycket. Vi skulle vilja ha fler fynd just från den här perioden, för att vi har ju bara väldigt, väldigt lite av det som en gång måste ha skrivits. Och då är det ju på exklusiva smycken och sen på vissa verktyg, vapen, och sen så kommer det efterhand som minnesinskrifter i sten. Och det finns ju några sådana i Uppland, eller hur? Ja. Det finns ju den kända Möjbrostenen, som det finns hur många tolkningar som helst utav, men där man har bland annat det här namnet Frauaradas, som betyder den snarrådige. Mm-hmm. Och vad är en snarrådig? En snarrådig, det är en som snabbt kommer på bra förslag. Ja, den som är snabb i tanken. Och han sitter väldigt elegant på en stridshäst som han håller i strama tyglar. Precis. Och har hjälm på sig och så. Den har varit en sån här minnessten som har stått kanske i närheten av hans grav, det vet vi ingenting om. Men han är i alla fall död när stenen ristas. Ja, precis. Det står ju på slutet S. Slaginar, vilket jag tolkar som är slagen eller dödad. Mm. Och sen finns det ett lite svårtolkat parti i mitten som man utläser som Anahaha, som har tolkats på hur många sätt som helst. Men enligt ett förslag skulle det vara ett ortnamn som hänger ihop med ett gammalt ord för vik, som H, som bland annat ingår i H-tuna. Ja. Enligt en av de senare förslagen. Men det här är fortfarande väldigt få stenar som finns i nuvarande Sverige. Vissa lite fler i Norge och ganska få i Danmark också. Mm. Men till att det blir det här stora runstensmodet som liksom sprider stenar över hela landskapet, det är först egentligen, då har vi kommit en bra bit in på vikingatiden, och redan i början av vikingatiden så finns ju rökstenen som är en av de klurigaste runinskrifterna som någonsin har gjorts, eller hur? Ja, precis så. Den är också en minnessten. Den är ju minnessten, och den är ju rest efter Vamo då, av hans far Varin. Och den börjar ju, som många inskrifter gör, att efter Vamo står dessa runor, men Varin, fadern, skrev den efter den döde sonen.
Men sen så går den ju över till något helt annat. Och man, det berättas olika historier och det finns ju mängder med tolkningar av rökstenen också. Och det är svårt att säga vilken som är den rätta. Vi kan ju läsa en stor del av det språkliga innehållet, men vi förstår inte riktigt sammanhanget. Men det visar ju också att det fanns en, även om vi har väldigt få fynd från äldre vikingatid, alltså 800-900-tal, det kanske finns, jag har räknat efter i Sverige, kanske 50 fynd från 200 år. Det är ju inte speciellt mycket. Och många är korta. Men just den här visar ju att man kunde skriva långa, avancerande texter. Och det måste man ha gjort i något annat material än sten. Mm. Men det är vi okunniga om, helt enkelt. Tyvärr är vi det. Ja. Jättetråkigt. Och det kan ju också vara så att en del har funnits i textilier, så att det har hängt vävnader på väggarna där det delvis har funnits runinskrift också. Så det är många förgängliga typer av material. Och man kan också tänka sig att man, förutom att rista runor i trä, så kanske man har skrivit det i vaxtavlor. Precis. Absolut. Mm. Så, men någonting händer sen i Skandinavien på slutet av 900-talet, och det är ju kung Harald Blåtand nere i Danmark, i Jelling, som reser runsten där han talar om att han både kristnar folk och han är herre över ett stort kungarike. Så den har han gjort över sina föräldrar då, Gorm och Tyra. Och han nämner precis som du säger att han vann åt sig själv hela Danmark och Norge, och han gjorde danerna kristna. Och det här var säkert något som imponerade på många. Och stenen är ju helt fantastisk, den är ju enorm, den är ristad på tre sidor. Det är den här långa texten som står i vågräta rader, precis som en pergamentsida med latinsk skrift. Det är den här Kristusfiguren på ena sidan, och så på en sida så är det ett fyrfota djur som verkar vara i slagsmål med en orm som förmodligen har någon form av symbolisk betydelse. Ja, det är som en härskarsymbol för hur han vinner kampen mot hedendomen, och han övervinner en massa olika saker. Nej, den är fantastisk, och vi vet ju också av skrivna källor att kungen i Uppsala, Erik Segerkäll, han mottog dopet nere hos kung Harald i Jelling. Men det blir liksom startskottet sen, för sen så kommer den här seden att resa minnesstenar över de döda, att sprida sig. Det blir en del av en kristen tradition, helt enkelt. Och det börjar nere i Danmark, eller hur? Och sen så går det liksom upp över Sverige, lite som en sån här vågrörelse. Precis, det är väldigt tydligt om man ser då till exempel runstenarna nere i Västergötland, att de är mycket äldre än de man hittar till exempel uppe i Uppland. Och sen sprids det då i lite olika hastigheter. Det ser faktiskt ut som till exempel uppe i Norrland skulle man förvänta sig att traditionen skulle komma sent, men det ser ut som den kommer ungefär samtidigt till Norrlandslandskapen, alltså Medelpad och Hälsingland, som den kommer till Uppland. Och i Uppland sen så lever ju den här runstenstraditionen kvar mycket, mycket längre än i andra delar. Ja, det är väl det man kan säga, att det finns tidiga runstenar här uppe i Uppland också, men att traditionen liksom suger sig fast, den biter sig fast i det här området, och därför så har vi så många som kanske 1300 runstenar här i Uppland. Och det här är en väldigt fin representant. Precis. För dem. Och det här är från senare delen av 1000-talet då. Balle började ha börjat någon gång i mitten av 1000-talet och varit verksam i. Han har ju satt sitt namn, tror jag, på cirka 20 stenar, om jag minns rätt. Men han har gjort minst 60 stenar till, som vi känner till. Så att det är ju en enorm produktion. Och sen så har han ju täckt, han är mest i Enköpingstrakten nere på Tröjden. Men man hittar ju hans stenar på andra håll också. Han har varit på Adelsö till exempel, gjort en sten som inte finns kvar. Han har varit i Sörmland på olika ställen. Så att han har rört på sig. Och kanske ända bort i Finland. Kanske också i Finland. Ja. Men det är inte helt säkra på. Kyrksundet i skärgården där. Men för en runolog är den här ganska lätt att läsa, eller hur? Ja, visst. Den är inte speciellt svår. Och man brukar ju säga att ska man läsa en runsten, brukar man säga, då ska man börja vid rundjurets huvud. Nu finns ju ett problem att den här har två stycken ormar, två runjur, ett där och ett där, så att det kan vara svårt att veta, men man ser å andra sidan på vilket håll runa går, att det måste vara i det här huvudet man ska börja.
Dessutom så verkar det finnas en regel att inskriften ofta börjar ner till vänster. Så det är ett bra ställe att titta på. Och så, det verkar vara en gammal tradition, för tittar man på rökstenen så börjar faktiskt den första raden på rökstenen börjar faktiskt ner till vänster. Så att det har funnits något sånt. Och om man ska läsa det här och då till exempel läsa det på vikingatidsspråk direkt, det är lite fusk. Därför runalfabetet hade ju bara 16 tecken och det betyder att varje tecken står för flera olika ljud. Men om jag försöker läsa vad som står här direkt så står det alltså Gissel och Ingimunder, Godir Drängjar, Gerva Leto, Merki att Halvdan. Och då har man gjort orm nummer ett. Och det betyder alltså Gissel och Ingemund, goda unga män, lät göra minnesmärket efter Halvdan. Och sen så får man leta reda på fortsättningen och då hittar man den här bakom mig. Och då börjar man på svansen. Då börjar man på svansen, precis. Ja. Så det gäller att räkna ut de där, så man hoppar över hit. Och då står det Fadursin och att Öydisi Modur sina go Hjalbi sal hennar väl nu. Det är nästan finska på slutet. Mm. Och det betyder då alltså efter Halvdan sin fader och efter Ödis sin moder. Gud hjälpe hennes själ väl nu. Och det är bara modern som får det här kristna tillägget. Så man undrar om det var hon som var väldigt för den nya kristna traditionen och den fadern Halvdan kanske inte var lika gudfruktig. Nej, och det finns ju lite paralleller där från Grönland till exempel, Erik den Röde som ju vägrade ta låta sig kristnas medan däremot hans hustru lät bygga en kyrka. Men det finns ett litet aber här faktiskt. Den här stenen, den står ju då enbärgad, den har stått vid ett vad, vet vi. Den står fortfarande vid ett vad. Och på samma plats så har man hittat ett fragment av en annan runsten. Och tittar man på hur den är utformad så ser man att nej, men det här är, även det här har varit en sten av Balle, som runristaren heter. Och här återstår bara orden hans själ. Så då har både modern och fadern antagligen haft en sån här... Precis, det kan ha varit två stenar och då har han haft en bön på den andra stenen. Men det kommer vi inte veta förrän man kanske hittar den resten av den här andra stenen. Den borde ju finnas där någonstans. Den här ornamentiken ser ju ganska vid en hastig anblick och om man inte är speciell, har specialkunskap så ser den ju hednisk ut. Mm. Men man använde ju det på vikingatiden för det här kristna nya symbolspråket. Så att de här rundjuren, det är en dåtidens djurornamentik såg ut på det viset. Och det är ofta sådana här profilsända djur med mindre ormar som slingrar sig runt på det här viset. Ibland kan det vara fåglar och det kan vara lite andra djur, men det är den här typen av ormar som är det dominanta. Precis, det är det. Och här finns ju en utveckling, så tittar man på de allra äldsta stenarna så har de ju runband som går upp och ner så här, fast de har inga svansar, de har inga huvuden. Och sen så lägger man till huvuden och sen så genomgår de här olika ornamentala detaljerna en utveckling då, mot allt större elegans kan man säga. Ja, för i början av 1000-talet, 1020, 30, 40, då är de ornerade i något som kallas för ringerikestil, efter en norsk stil. Och då är i djuren, då har de runda ögon och då har de trubbiga näsor och uppfällda öron. Men ju längre tiden går, runt 1050, blir de lite elegantare och långsmalare. Och sen på slutet av 1000-talet ser det ut som man har tagit rundjurets huvud med en klänipa och liksom dragit ut det. Och öronen fälls bakåt, eller hur? Och det blir ett virvar av såna här slingor. Och det här att de har kors på och det här, de tydliga bönerna, det hör ju snarare kanske till det tidiga 1000-talet. Och sen på slutet av 1000-talet då kommer alla de här runristarna. Och de har färdats hit och dit, eller hur? Ja, jo då, de har rört på sig ganska mycket. Han, Balle till exempel, han har ju varit runt en hel del, men det finns de som har rört sig betydligt mer.
Och vi har till exempel en ristare som heter Åsmund, som ju i huvudsak var verksam i Uppland, men det verkar som han ursprungligen kom ända uppifrån Medelpad. Och att han lärde runristandets konst i Gävletrakten i Gästrikland. Och sen har vi andra, vi har en som heter Torgöt Fotsarve, som var då son och arvtagare till en annan känd runristare som heter Fot. Och den är Fotsarve, han har efterlämnat en sten som står nere vid Simris kyrka i Skåne. Mycket typisk uppläst sten och en typisk sten för honom. Så att han har varit ända nere där och ristat. Men en del, de här kallar sig ju drängar, eller hur? Och ja, vissa drängar har ristat runor till och med nere i Medelhavet. Just det. Ordet dräng ska man ju tänka på. Det hade ju en annan betydelse på den tiden. Det var närmare den danska betydelsen. Där betyder det ju pojke och sånt där. Men det betyder ung man eller man i allmänhet. Eller, jag har påstått, jag tror att det är hos Snorre det står att en dräng, det är en man som är som en man ska vara. Ja, just det. Islänningen Snorre Sturluson. Ja, just det. Precis. Och i det ingick det också att vara ute i sjökrigståg som man kunde på vikingatiden. Mm. Och de här drängarna som ristade nere i hamnen i den grekiska hamnstaden Piraeus. Just det, på Piraeuslejonet. Ja. Så kan man läsa just det ordet drängar då. Mm. Precis samma ord som vi hittar på den här runstenen. Och man ser att av runslingorna och av skriften så ser man att de bör kanske komma ifrån Mellansverige, de som har varit där. Mm, jo, absolut, det är det. Typiskt den. Det finns ju på Gotland också, men tittar man på runorna så är det mera uppländsk stil på det. Ja. Men sen kan det ju ha varit danskar och norrmän där, och jag tror det var ganska kosmopolitiskt i de där grupperingarna. Det är ju ofta ett manligt minne som ihågkomst på de här runstenarna. De står ute i landskapet, de står vid gårdarna eller de står nere just vid vadställen, vid vägar. Så att man skulle gå förbi och minnas de döda göra en bön eller tänka särskilt på de här döda. Och jag tror faktiskt just det, inte bara det, utan jag tror att när man läste runsten, man vet ju på medeltiden när man läste så läste man alltid högt. Tyst läsning det ägnar man sig inte åt, utan man läste högt. Dels för att förstå själv, men så läste man ju också för andra som inte kunde läsa. Och vi tror ju att man gjorde faktiskt likadant med runstenar. Så då man läste en sån här runsten högt, ungefär som jag försökte göra för ett tag sedan, på slutet så kommer man ju till den här bönen. Gud hjälper hennes själ väl nu. Och då läste man ju samtidigt en bön för den döde. Mm. Och jag kan tänka mig att det var en tanke. Att det skulle ske. Det skulle bli en förbön. Ja. Det måste ju också ha befrämjat läs- och skrivkonsten, den här högläsningen, eller hur? Mm. Då lärs man ju upp i det här. Precis. För att man räknar ju med, eller hur, på sen vikingatid att det var ändå väldigt många som kunde ta del av de här budskapen. Mm. Ja, det är ju jättesvårt eftersom vi läser undersökningar är svåra att göra. Men det vore ju meningslöst att ställa upp liksom tusentals offentliga monument om ingen kunde läsa vad det stod. Och dessutom lägga ner det här arbetet på att hugga, för att skaffa stenen först, hugga. Måla. Stenarna var ju målade ofta i olika färger. Och sen resa över den här stenarna som ju väger på väldigt mycket. För det tog ju veckor, eller hur? Ja, det måste ha tagit en runsten. Man jobbar säkert med den en månad minst, skulle jag misstänka. Och också det är ju kanske sånt som borde ha dragit till sig människor. Mm. Och man stod där och tittade. Så man tänkte, det här bör ju också ha underlättat spridningen av runalfabetet till kanske barn och andra grupper. Ja, och det finns ju idéer om att kyrkan, när den etableras, när missionärerna kommer, att de såg att här finns det ett skriftsystem. Alltså att kyrkan faktiskt uppmuntrade användningen av runorna som ett inhemskt skriftsystem. Och att det kan vara ett skäl till att man reser så många runsten, ett av flera skäl. Och vi kan ju se då, om vi tittar på material från Sigtuna till exempel, att där finns det ju mycket inskrifter på ben som man har hittat i kulturlagen. Och mycket av det här är ju skrivövningar. Man har skrivit runraden för tarken, men man har på ben, men man har nästan aldrig skrivit den rätt. Det är alltid fel. Och man har skrivit sitt namn, man har skrivit stavelser, man har
hållit på med lönnruner. Man har verkligen jobbat med att lära, tillägna sig det här skriftsystemet. Och det kan vara något som kyrkan kanske uppmuntrade. Och det lustiga är att det här är i början på 1100-talet. Det är egentligen när runstenarna håller på att försvinna. Vilket, och det här har vi lite grann att fundera på vad det egentligen står för. Men det är också, apropå det här med det är manliga dygder och det står hur män har dött. Kvinnorna, de kunde omnämnas och ibland så har vi ju vissa som Ingerun, eller hur? Hon var ju, måste ju ha varit en speciell kvinna. För precis. Ja, just det, precis. Du talar om Ingerun Hårds dotter. Mm. Hon som lät hugga en runhäll till minne av sig själv. Mm. Och anledningen till att hon gjorde det, det var att det stod i denna inskrift, nämligen att det stod att hon vill fara österut till Jerusalem. Så hon tänkte alltså ge sig ut på en pilgrimsfärd och hon kallar sig Hårds dotter och det är förmodligen för att hon var nog enda barnet och satt förmodligen på en fin gård och en stor förmögenhet som hon kanske då donerade till kyrkan när hon gav sig iväg på den här pilgrimsfärden. Och hon räknar nog med att inte komma tillbaka och därför så lät hon då Fot, en av Upplands mest kända runristare, göra den här runristningen. Och det är väldigt tråkigt att den här finns ju inte kvar. Nej. Den blev ju bara avritad en enda gång i början på 1600-talet av en antikvarie som heter Mårten Askanius. Och tack vare den teckningen så känner vi till den. Sen sprängdes den bort av dalkarar när man byggde Dalkarsbacken utanför Kungsängen. Mm. Men under den här tiden, så samtidigt som det finns runstenar ute i landskapet, så verkar man också ha börjat uppföra träkyrkor. Inte bara på sådana platser som till exempel Sigtuna, utan även ute i det som är Uppland idag. Mm. Och då tar man med sig den här traditionen med runstenar. Men nu börjar man göra det som gravmonument tidig kristna, där man har resta stenar som i Upplands fall. Och ibland kan det vara en sten vid huvudet på den döda och en sten vid foten. Mm. Men nere i Öster- och Västergötland, där är det mera kistor nästan. Mm. Eller hur? Ja, just det. Precis. Men uppe i våra trakter i Mellansverige och här i Uppland, där ristar man ofta i ett speciellt stenmaterial. Och det har vi här. Just det. Vi har en liten fin... Ett fint runfynd från Kalmar kyrka utanför Bålsta. Och nu ska vi se, du har väl med dig... Jag har med en ficklampa och det kan man behöva ifall man ska titta på sånt här. Och om man då skapar lite släpljus så går det då att se att här är det ju ett väldigt fint runr. Och så kommer ett litet skiljetecken och så finns det faktiskt spår av en liten runa här framför och sen en slinga. Och det här har nog varit en bit av ett sånt här tidigkristet gravmonument som har stått vid Kalmar kyrka. Och de är i just Upplands fall är de ofta i röd sandsten. Så kommer man till en tidig uppländsk stenkyrka, mm, då kan den här sortens monument vara återanvända och inmurade som i Hilleshög nere på Mälaröarna. Eller uppe i Norrtäljetrakten finns det många såna här också då, eller i Håbo som i Kalmar kyrka. Mm, precis. Och sen ska man också tänka sig de här målade i olika färger. Och det har vi ibland när vi har tur. Till exempel vid Spånga kyrka så var jag faktiskt med på en utgrävning en gång. Och då hittade vi såna här sandstensfragment 1,5 meter ner under marken. Och där det fortfarande var bevarad färg. Och då var det ju, det var rött och det var svart och det var lite vitt. Och det var också olika nyanser av rött. Ja, för vissa är nästan rosa. Ja. Och andra är mera... Så det här mönjeröda som på den här stenen. Precis, eller orangea. Mm. Och just en av stenarna vid Spånga hade ju då en... När vi tog loss den där, jag minns det var i november, det regnade och så vidare. Så skulle vi ta loss en sten som vi trodde kunde vara en runsten. Vi visste inte att den satt inmurad i en sorts ugnsanläggning från, som hängde ihop förmodligen när man byggde stenkyrkan i Spånga. Och när min kollega tog bort och sa, nej det är ingenting. Jo, och så vände han på den. Och så var det då en sån här chockrosa färg. Ungefär som läppstift. Häftigt. Och då var det, ja, det var den här, alltså vi ska nog ge upp den här mörkröda, vi ska nog köra rosa i framtiden. Så att, men det har inte fått något riktigt genomslag. Nej. Sen visade det sig sen att när vi analyserade den här färgen att det var ju en blandning mellan olika färger och olika pigment. Och ett av pigmenten var faktiskt cinnober som man då hade importerat. Och man hade, nu vet jag inte om den här färgen kan ha förändrats över tid, men
Men det är också det man har hittat, eller hur, när man har gjort analyser av färgspår, att det är såna här dyra importerade pigment, gult och... Ja, precis. Men andra är ju lokala saker. Man har järnoxid och man har blyoxid. Och det vita är ju krita eller kalk och det svarta är ju sot helt enkelt. Så att vissa färger är billiga, andra uppenbarligen dyra. Så att det... Men här återstår ju mycket att forska efter och här ska man ha lite tur att sådana här fynd dyker upp i de sammanhangen där färger fortfarande kan finnas kvar. Och de här monumenten kunde vara, alltså nu står vi vid en manshög runsten, men kyrkogårdsmonumenten med runor på, de kunde vara knähöga, så att det är en väldig storleksskillnad på runstenar. Precis, och... Det är det verkligen, och sandstensrunstenar, det finns ju de som är 2 meter höga och så vidare. Och sen finns det de här som är jättesmå. Och det här sandstensmaterialet, det fanns ju inte överallt i Uppland, utan man var ju tvungen att importera det. Och det finns ett par öar då utanför Birka, Midsommar och Pingst, där det här rödsandsten finns. Men det finns ju också uppe i Gävletrakten. Och där är den ligger löst på stränderna, eller hur? Dels finns den i berggrunden, men man plockar förmodligen de lösa blocken som låg. Det var enklare att ta dem. Och sen transporterar man dem förmodligen på isarna på vintern. Just det. Därför att de här, när man börjar resa den här typen av runristade monument vid kyrkogårdarna och kyrkorna, då använder man ju andra typer av bergarter. När runstenarna står ute i landskapet, då är det granit och gnejs. Det ser ut som urberget självt. Mm. Men när man kommer in i kyrkogårdsmiljöerna, då använder man bergarter som är lättare att hugga. Mm. Och det ger lite annorlunda karaktär. Mm. Precis, och jag tror att röd sandsten har varit ett statusmaterial i slutet på 1000-talet. Nere i Götalandskapen, då, i Östergötland, Västergötland och så vidare, där använder man ju kalksten, och på Öland och Gotland. Och där utnyttjar man ju där att det är lätt att hugga, så att det ofta är relief. Och sen så målade man dem även där då, i flera olika färger, och det har man ju gjort många fynd på. Och ibland så sägs det till och med bjärtmålad. Det sägs i inskriften att runstenen har varit färggrann, eller hur? Precis, och det gör det. Det är den här från pilgårdstenen i Boger, där det står att här ska stenen stå bjärtmålad i klara lysande färger. Och på en sörmländsk runsten så talas det om runum rodnir, alltså stenarna röda av runor. Och det är precis som den här stenen ser ut. Och ibland så är till och med namnet på den som har målat omnämnt. Men färgen är ju borta. Nej. Så vi vet ju inte hur det såg ut i det fallet. Nej. Men en intressant sak är att när runskriften flyttar in till kyrkogårdarna, till den här vigda jorden, och som kyrkan egentligen då mera basar över än de enskilda gårdsägarna kanske, då får man inte lika mycket om det här, de manliga dödssätten, titlarna på dem som, utan då är kvinnorna tydligare närvarande, och det liksom det lilla hushållet som omnämns. Så att seden förändras, men man håller fortfarande kvar med det här med djurornamentiken. Så den känner vi igen. Nu har vi pratat väldigt mycket om runor som är huggna och ristade i sten och som finns kvar idag. Men runor har ju använts på många andra material och också kanske på små föremål som vi normalt inte tänker skulle vara ristade med runor. Jo, precis. Så det finns, vi har ju hittat en hel del amuletter av olika slag, och de är ju, under vikingatid så är de ju ofta av koppar. Sen under medeltiden så börjar man använda mer och mer bly. Men de vikingatida amuletter som vi har från Uppland är ju av koppar. Det finns ju det här berömda Sigtuna-bläcket som vänder sig mot någon form av sjukdomsdemon. Sårfeberns turs och sådana saker. Och det är ju väldigt spännande material, för att här får vi liksom en insyn i hur man tänkte lite grann och hur man försökte bota olika sjukdomar och hur man försökte klara sig mot onda makter. Ja, det är för att man tänkte sig att de här makterna liksom tog över människokroppen, eller hur? Och tvingade sig in och satte feber på människor. Och hade man då en sån här amulett, då kunde man värja sig mot det helt enkelt. Precis, precis.
Och vi har ju en från Gamla Uppsala. Vi har en från Gamla Uppsala som man hittar vid utgrävningarna där. Och den är ju inte speciellt stor, den är ju ett par centimeter. Men det är bara en bit av en amulett och den har kanske ursprungligen varit dubbelt så stor eller kanske till och med fyra gånger så stor. Men den blir ändå inte större än så här kanske. Och vi kan läsa, vi ser att det här är runor av vikingatida typ. Vi kan läsa ett halgi. Återkommer flera gånger och det skulle kunna vara namnet Helge, men det är nog inte det utan det är ordet helig. Och här har man nog räknat upp olika heliga män, helgon och sånt. Och bland annat så ser vi namnet Mikael som var ärkeängeln och som man ofta tillbad eller åkallade. Men så ser vi också att det verkar stå ett kvinnonamn, Katarina. Och Katarina fanns det ju ett helgon, Katarina av Alexandria, en av de 14 tror jag, nödhjälparna som man skulle åberopa i dödsögonblicket, så fick man hjälp där. Men, och det skulle kunna vara hon som åkallas, men kanske troligare att ägaren av den här amuletten har hetat Katarina. För det är ju ett av de tidigaste inlånade kristna namnen. Och vi vet att Inge den äldre, en svensk kung, hans dotter hette Katarina. Och då var de ju fortfarande Uppsala kungar, eller hur? Precis. Och den här amuletten är hittad i Gamla Uppsala på Storgårdens marker. Precis. Så att vi kan ju inte veta, men det är en möjlighet att det skulle kunna röra sig om den här personen. Ja. Men det vet vi helt enkelt. Det vet vi inte, men det skulle kunna vara, och det är väldigt, väldigt frestande att det skulle kunna vara hon som faktiskt, att det är hennes amulett som är hittat. Tyvärr får vi nog aldrig riktigt veta det, men vi kan i alla fall tänka oss det. Men man fortsätter sen, man fortsätter i medeltiden till viss del med att använda runor. Mm. Men inte alls på det sättet som... Nej, man reser inte runstenar, det gör man ju absolut inte. Men man fortsätter ju använda det på gravmonument och man ristar runor på dopfunta till exempel. Runorna är egentligen närvarande väldigt mycket i kyrkorna. Vi ser inte så mycket på fastlandet, men åker man över till Gotland så finns det ju runor i stort sett i varenda gotländsk kyrka och där har man klottrat på väggarna och man har ibland har man målat på väggarna och sen finns gravhällar och så vidare. Så det här har varit en väldigt livaktig tradition långt upp i 1500-talet faktiskt på Gotland. Och så är det inte riktigt på fastlandet.